vänner och välkomna till en ny video. Jag är så taggad på att få visa er den här tutorialen. Jag har nog aldrig fått så mycket request sedan jag klippte av mitt hår att visa hur man lockar håret. Och i videons gång så kommer ni förstå varför jag väljer en plattång. Och den här videon är i samarbete med Babyliss. Jag kommer visa er en ny premiumprodukt. Som jag tror ni inte har sett tidigare, men som ni måste få kännedom om. För jag har aldrig varit med om ett sånt glid, sån lyx i plattångsform. Så vill ni veta hur jag stylar mitt korta hår, eller lobb, eller längre lobb, så får ni jättegärna fortsätta titta. Och jag har en liten grej till som ni kommer få se, som jag inte spoilar än. Men fortsätt gärna titta. Hela Black Chrome-serien är ett samarbete med den norska hårstylisten Jean Thomas. Och det finns fem verktyg och alla de finns att köpa på Eleganten. Jag länkar länken ner under beskrivningen så ni lätt kan hitta dem. Och jag har en liten sidekick i mitten på den här videon som jag ska ta er med på. Men det tar vi sen. Jag tänkte inte babbla så mycket mer än det, utan jag tänker vi kör igång. Och så ska jag visa hur jag stylar mitt hår med en plattång och gå igenom lite enkla steg som ni kan tänka på. Det finns fem olika värmereglage, om man säger så. 150, 170, 190, 210 och 230. Egentligen så de flesta tängerna räcker det ju med att håret, eller att värmen går upp till ungefär 190. Jag sätter den på 210. När man ska locka ett kortare hår så tycker jag att man kanske inte behöver vara så fruktansvärt noga. Är man för noga och tar varenda sektion så blir det liksom, allt blir bara som en stor enda boll. Och speciellt om man har lite kortare hår än det här superlånga jag haft innan, så känns det liksom, man vill bara ha ett spel. Oftast när jag lockar kortare hår så vill jag egentligen bara ha typ textur med hjälp av locket till exempel. Det jag gör då är att dela upp och alltid delarna underst brukar jag hålla relativt raka. Och det är egentligen bara av den anledningen, för att jag vill ha längden kvar. Så att ja, vi kör igång. Så jag tar typ en sån parti. Och så kör vi bara. Och då sätter jag den och vrider ett varv. Och sen samtidigt som att jag går ner så går jag bara rakt ner. Så ser jag att toppen blir rak. Och släpper. Och jag håller inte tången så länge i håret, utan jag liksom vrider och så drar neråt. Och här samma sak. Vrider ett varv. Går rakt ner. Vrider ett halvt. Och sen bara rakt ner. Alltså den är jättelätt, den här plattången. Jag gillar plattången som är just så här, som är lite ganska tunna. Och väldigt mjuka, om man säger så. Det går väldigt, glidet blir mycket enklare då. Många tycker ju att det är mycket enklare att platta med locktång för att det blir lite naturligare. Och på ett sätt så kan jag väl hålla med om det. Men jag tycker att hållbarheten blir mycket bättre med en plattång. Här fram, när man har de här små delarna, där brukar inte jag göra så jättemycket mer än att bara platta ner lite och dra. Så att den bara blir lite så här. Gick det för mig att göra en sida. Som ni märkte så tog jag liksom lite tjockare, lite tunnare partier. Och här ser ni ganska tydligt att mina toppar liksom är raka. Och ni ser efter varje gång jag har lockat så tar jag locken och liksom vrider bak den så den får lite hjälp. Och jag delar upp det precis i hälften liksom. Jag tänkte också säga det nu inför jul. Alltså
Jag har alltid sagt det, en tång är typ det bästa man kan ge i julklapp. För ofta så köper man ju inte nya tänger för att det kommer upp nytt eller ja, någon, alltså egentligen någon speciell anledning än att när den typ går sönder. Och en tång håller ju väldigt länge. Alltså jag tror jag har haft mina plattänger och locktänger alltså flera år. Och oftast köper man nytt när det går sönder. Men det är också en sån grej som man är lite snål och kanske lägger pengar på själv. Om man inte verkligen bara, gud jag vill kunna fixa håret så här, jag måste ha den här produkten. Så att jag tycker att en tång är det bästa man kan önska sig i julklapp. Alltså vilket värmeverktyg som helst. Men en sån julklapp vill alla ha. Och det är hårt paket och det är, du kan bara liksom bara använda den direkt liksom. Jag vet, älskar att den är så enkel att jobba med och att det blir så glansigt. Alltså det är någonting som jag oftast blir irriterad på plattänger. För att oftast, ni vet när man börjar locka eller man plattar så liksom börjar det hacka sig. Det är det värsta jag vet. Och det går inte att få bort det där jacket heller. Utan man måste typ skölja och göra om. Därför älskar jag teknologin i den här plattången. För att det blir verkligen så lent. Nu har jag kommit till överpartiet. Men innan jag visar det så tänkte jag visa en annan helt magisk julklapp från exakt samma serie. Fast på ett lite annorlunda sätt. Kolla här. Alltså hur roligt. Jag älskar Andreas skägg. Och han är så jävla duktig på att fixa det själv. Och nu är ju skägg superduper trendigt. Och att man får en lyxig trimmer i julklapp. Alltså jag tror alla karlar seriöst kan bli glad för en sån. Och då är det jätteroligt att Andreas ville visa hur han gjorde. Och den är ju minst lika snygg som den här plattången. Så jag har julklapp och André har julklapp. Men nu ska jag ju som sagt visa er det grand finale av detta. Och ni märker att det är liksom inte så svårt. Nu kanske det här ser jättelätt ut. Men det är inte så svårt. Bara att man har koll. Jag, som jag alltid säger, dela upp det. Ha koll på hur du gör. Och ha en plan på hur du lockar. Jag menar, jag har ju lockat och platta hår sedan jag var barn typ. Så att man kan ju, det är bara det att ofta har man så bråttom och då slaxar man det liksom bara. Nu kommer jag till överpartiet och i och med att jag har ju lite löshårighet så har jag ju en uppklippning vilket gör att det är lite kortare här uppe. Och många tycker att det är jobbigt att locka just överpartiet för att oftast när man gör lobb, då vill du ha volymen här. Du vill inte ha den så mycket där. Och då gör jag så att jag tar ett varv och drar neråt bara. Resterande hår har jag gjort ett varv och ett halvt. Men nu kommer jag bara köra ett varv. Det som är viktigt när man lockar det är att inte börja här nere. Utan du ska börja liksom där uppe. För du vill ha värmen från botten där egentligen håret formar sig ända ut till toppen. För lockar du bara hälften, alltså nästan bara toppen, då kommer formen från huvudet egentligen forma om din topp. Och då håller det liksom inte. Så att mitt absolut bästa tips i det här är ju att ta en del, upp med den och så sätter du tången där. Så du får så nära som möjligt botten. Ber om ursäkt. Så upp med den och så sätter du tången där så du får värme från hela håret, från rot till topp. Sätter den där, ett varv och så drar jag bara den lätt neråt. Här kommer toppen och då släpper jag.
Och så hjälper jag på traven. Då ser ni här att det är en lock och sen så går den bara rakt nedåt. Och då hamnar den i den locken som jag gjorde under. Hänger ni med? Lugpartiet är ju också en sak som många har problem med. Så att istället för att man börjar som sagt här nere så kommer jag att vinkla håret framåt. Och sen så sätter jag plattången där. Ett varv, håller i och sen ser till att den är med och drar bara neråt. Vilket då gör att man får, ni ser den här plattan går rakt ner och sen så kommer den öppna i sig precis där jag vill ha öppningen. Alltså ungefär på kindbenet. Och sen så blir den här någorlunda rak. Man får ju precis de lockarna man vill. Genom att göra så. Jag klar. Det viktigaste av allt är att bara låta det här svalna. Det får inte vara någonting som är varmt. Utan du, som jag alltid säger, från varmt till kallt fixerar du håret. Om jag skulle börja rugga i det här nu när det fortfarande är varmt så kommer hållbarheten bli mycket sämre såklart. Och i det här skedet så kan man spraya i typ saltvattenspray, texturspray, torrschampo med lite stadga i. Här kan man liksom lägga in ganska mycket innan man börjar liksom rusa runt i det. Men jag tänkte inte göra det, utan jag tänkte bara visa er hur bra den här plattången är. Hittills så känner jag att den är väldigt, väldigt glidig. Alltså det är jättelätt att använda tången. Den andra plattången som jag sa innan också är att det blir lite hackigt och den är lite klumpig. Och den är inte alls lika glidig. Och det här är typ första plattången som jag känner är glidig. Jag är ju som egentligen som förespråkar att man ska använda locktång för att du får den här gliden med locktången. Speciellt om man använder lite större millimeter på locktången. Men nu när jag har lite kortare hår så tycker jag att det blir snyggare. Alltså mycket snyggare. Innan när jag hade långt hår så, jag tror inte ens jag hade en plattång hemma. Men just när man har kortare hår, för det jag tycker är skönt är att du gör ju bara en, du gör egentligen bara en sväng och sen drar du neråt. Har du längre hår så måste du dra flera gånger runt för att du ska få en lock om du har långt hår. Så till alla er som har den här längden, lite mellanlängd, lobb och speciellt kortare lobbar. Alltså det är genialiskt. Och när det är kortare hår, då behöver du ju bara liksom typ dela upp det två gånger och liksom dra ett varv sen klart. Och sen vill jag tipsa också om en annan grej. Så när jag började, jag hade egentligen bara lagt leave-in och olja igår kväll. Sovit och borstat ut det. Jag har inte lagt, då hade jag värmeskydd igår efter duschen såklart. Men jag lägger inte i någonting innan jag börjar. För att håret kan liksom börja koka om du lägger i någon värmeskydd eller någon typ av produkt. Och sen kommer du med liksom 200 graders värme och ska forma. Och det är oftast då du känner att det ryker. Och det är ju för att håret typ kokar ju tillsammans med den här produkten du precis la i. Så vill ni använda riktigt mycket värmeskydd så gör det när håret är fuktigt. Eller precis när du liksom har duschat, tvättat håret. Och en annan sak, hårspray gör inte bra på håret. Vill ni ha maximal stadga så använd volym texturgivande produkter som vaxspray, texturspray, saltvattenspray. Det jag alltid börjar med det är att använda fingrarna. Jag går bara in underifrån och liksom rufsar upp det här lite grann. Förutom frampartiet brukar jag bara dra lite i, för jag vill ju ha ändå den ganska lockig bakåt. Och här kan du ju gå in med typ vax eller ja, någonting annat. Kul för att få lite mer styrsel på det. När man bara använder fingrarna så blir det ju ganska pinnigt brukar jag kalla det. Och det är det jag typ älskar. Att det blir som sagt lite pinnigt. Går man in med en, om jag skulle dra ut det med en borste, så blir det ju lite mer kompakt liksom. Och det här är ju då när jag inte har haft i, alltså någonting i det. Skulle jag haft typ lite volympuder eller texturspray eller någonting skulle det bli mycket större och kanske lite rufsigare. En annan tips innan jag är klar är ju att om man har massa små hår som sticker upp här och de blir bara jobbiga. Då brukar jag ta tången och bara snabbt trycka ner precis här fram. För man vill oftast ha lite liksom slankare fram.
Så jag brukar bara göra så. För om du går fram och, alltså om du går på och sprayar, då kommer du ju bli fet i hårbotten och då får du inte det här lyftet liksom. Men, vad tycker ni? Jag är sjukt nöjd och jag gillar, jag älskar ju det här. Att man får bredden på håret liksom. Där har ni då the final result. Jag är sjukt nöjd och det är verkligen inte svårare än det ser ut. Jag kände så här, jag brukar oftast ha värsta memoarerna med mina tutorial-videos hur ni ska göra. Men har man bara tålamod, delar upp håret och använder bra verktyg så är det liksom inte svårare än så här. Och det här är ju den typiska Instagram-stylingen som alla har just nu. Och därför vill jag verkligen tillsammans med Babyliss visa er hur enkelt det är. Och med den här nya teknologin, att den är så glidig och att den är verkligen exklusiv, gör ju allting bara mycket roligare. Så världens bästa julklapp till dig själv, till de du känner. Det kan inte bli enklare än så här. Och det går ju att göra jättemycket. Alltså du kan ju spraya upp det här till oändlighet om man vill. Typ ta bak det och bara locka på det. Och sätta typ en fin liten så här låg tofs. Men det här är grunden och det här är grunden till så mycket. Till låga ponytails, höga, en knut på huvudet. Har du bara texturen och grunden så kan du göra precis allting. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om videon och att ni lärde er någonting. Har ni några frågor om produkterna, Andres trimmer eller vad som helst så skriv bara i kommentarerna. Och glöm inte att under videon så finns länken till produkten och lite mer information. Jag hoppas att ni får en fantastiskt härlig jul och att ni får fina hårda klappar. Tills vi ses nästa gång. Puss och kram!